Gärna, nu får du sjunga för oss. Okej. Det finns en dag då man kan andas ut. Man slipper en chefens tjat och kommer hem till slut. Since I move here, all I do is mys and mys. Yes we do, det är dags för fredagsmys. Om du så är det sista jag gör, för det är fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna stör, nu är det slut.